välkomna till min YouTube-kanal. Idag kommer vi se hur man gör somaliska anjero. Och i den här videon kommer jag både prata svenska och somaliska. Assalamu alaikum, kusoo dhawaada YouTube-kanaalkayga. Maanta waxaan sameynaa anjero iyo videogan waxaa ku hadli doonaa Somali iyo Swedish. Som ni vet så börjar man alltid med att tvätta händerna när man ska göra någonting. Så jag har redan gjort det och nu ska jag visa er vad man behöver för att göra en smet. Vad man behöver är en elvisp, en skål som man gör allting med, en tesked och en matsked, 1 deciliter mat, en halv jäst och ägg, salt, vetemjöl, socker och en stekpanna. Nu ska jag stoppa in alla ingredienser i skålen och jag kommer börja med att lägga in 6 deciliter vetemjöl. Och sista 6. Så efter jag lagt in så ska jag lägga en hel matsked socker. Nu ska jag lägga en halv tesked av salt. Oj. Lite. Så det blir lite för mycket för stearinget. Nu ska jag stoppa in 1 deciliter polenta i vettesmeten. Och jag har glömt säga till er förut, fast polenta är majs som är pulver. Och om ni vill veta hur det ser ut på förpackningen så är den här. Nu ska jag stoppa in jäst och ägg. Vänta. I think Somalia waxadan way vetele way isku dardare anaka Somalia xna soo ognahay reedan sida cajiinka loo sameeyo hadda waa qasaya vetele ingredienser i skålen och nu ska vi bara blanda. Nu har jag lagt i 10 deciliter vatten och nu ska jag bara blanda. Nu är smeten klar och den får inte vara för lös eller för hård, den ska vara mitt emellan. Och om den är för lös kan ni lägga lite mer vetemjöl och om den är för hård så kan ni lägga lite mer vatten. Nu ska vi vänta cirka 30-35 minuter tills den jäser. هذا عجينك ديار waxa sugeena intuu ka khamiro. Nu har smeten jäst och nu ska vi börja steka anjero. هذا عجينك wuu khamiro waxa bilaabana anjero dubno. Nu ska jag steka anjero. هذا anjero dubara. Nu är stekningen klar och så här blir resultatet. Tack för att just du kollade på min video. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Ses vi i en annan video. Hej då!
عنجيرة دي وافنا ودبي وحرجينا إنكم قناعتين هاي لو بينا سبسكرايب سي لايك سي يا كومنتير سي مع السلامة